Håkan Åkvist har ju varit förbundskapten och jag har precis tillträtt som förbundskapten för seniorlagen då, här och damlagen. Det är det väl det gemensamma. Det är nog det mest gemensamma. Och jag har ju spelat med Håkan som kapten. Så jag har sett hur han petar mig och sånt. Ja. Men du var ju kapten i 15 år. 12 år plus en olympiad. Just det. Ja, just det. Nästan. Just det. Just det. Så det var mycket kvar sedan. Ja, just det. Bara börjat. Jag har ju varit kapten på under själva tävlingarna. Mm. Då har jag varit 5 olympiader. Ja, du har snart ifatt. Ja, okej. Okay. Så Håkan, vad är ditt bästa tips till ställen? Ja, det vågar jag inte tala om så här. Det har jag redan skickat till dem per mail. Men nej, det är helt ett internt skämt så det är inte så mycket. Men Stellan är så mycket lämplig därför att han kan schack. Han är själv en jätteduktig schackspelare och han förstår spelarna. Det tror jag är det viktigaste. Att man alltså, håller sig lite grann i bakgrunden och försöker bygga upp spelarna så att de trivs så bra som möjligt och att de presterar så bra som möjligt där igen. Och det tror jag Stellan är jättebra på. Så det här med att schack både en individuell sport men ska spelas i lag, vad kräver det av en förbundskapten? Då måste man ta hänsyn. Ja, det är lite spännande för att det är ju egentligen en individuell sport även när man spelar lag. För man får ju inte hjälpas åt som man gör i en fotbollsmatch eller vad du nu vill jämföra med. Utan var och en spelar sitt parti. Men det jag sa tidigare, det som är jätteviktigt är ju då att man mår bra, att man trivs bra i gruppen och att alla hjälps åt och att alla håller upp en bra stämning så att man kan prestera det bästa i sitt individuella parti sen. Vad säger du, Stellan, samma fråga? Ja, jag har både spelat och varit kapten så jag vet ju att det sätts ju på ett prov när man förlorar. Mm. Både när spelaren själv förlorar och även när laget förlorar matchen. Mm. Det är ju då man måste försöka hålla stämningen uppe. Det är inte speciellt svårt när det går bra. Alltså, då sköter det sig själv. Men när det går lite emot för vissa spelare och så, då är det det gäller att prata lite med dem och försöka få dem att ta nya tag eller hur man ska uttrycka det. Så det är där det testas kan man säga. Mm. Min fördel är ju att jag har ju spelat mot nästan alla de spelarna som jag tar ut också. Jag känner dem otroligt väl. Många av dem har jag varit ledare för även i juniorsammanhang. Mm. Som Emanuel och så när de var små. Så jag har känt dem alltid känns det som. Så är det den största skillnaden, tror du, mellan er, att du har kanske varit mer av en schackspelare? Håkan har också spelat ju, men jag tror att jag kanske ändå känner de spelarna ännu bättre. De jag ska ta ut nu, de känner jag ju väldigt väl. Vissa av dem, alltså som Nils Grandelius och Emanuel Berg, så har jag ju känt sedan de var 10 år gamla och varit ledare för och tränat och sådär. Då han säger är att det var mycket svårare för mig att vara förbundskapten för jag känner ju inte spelaren sedan de var 10 år. Utan jag fick ju gå mycket på resultat och så vidare. Men däremot försökte jag vara noga med att hålla koll på hur de upplever förluster. För att det finns ju olika sorters förluster. Man kan bli totalt nedspelad men man kan också göra en grov tabb och det är mycket, mycket värre egentligen. Men alltså, en del vill ju in och spela direkt för att liksom kompensera det här då. Och andra vill gå och smälta det lite grann. Och så. Mm. Det måste man hålla noga reda på för att få ihop ett bra lag. Mm. Det var lite annorlunda på Håkans tid för då var det ju 2 reserver. Mm. Och det var lite mer laborering med spelare och så. Mm. 2 skulle stå över varje gång och det, vissa gillar inte att stå över. Nej. Nu är det bara en reserv så det är lite enklare på det sättet. Ja, det tror jag också. Ja. För det är ju det här att man ska sätta över folk som inte vill stå över. Det är ju det som är det allra svåraste. Ja. De flesta vill ju spela. Mm. Var du en sån som inte ville stå över ställen? Nej, jag var nog ganska lätt att göra med tror jag. För att om jag inte fick spela så bara accepterar jag det. Så jag tror att jag kanske till och med var med ibland just för att jag kunde acceptera att bara spela 5 partier av 13 eller sådär. I alla fall lite senare när Björn Anstor var ju förbundskapten efter. Va? Mm, jag kom efter mig. Och då, ja, känslan att jag kom med lite då. För att jag hade inte de problemen att jag stod över då. Okej, hur kommer det sig? Ja, men det gäller ju att sätta sig in i kaptenens situation även när man är spelare. Man måste ju förstå att alla inte kan spela. Och
att då tro att jag är alltid självskrivande. Jag är inte den typen som tror det. Så att, ja. Okej, okay. Men hur ska du deala med någon som är din motsats? Ja, men det är inga problem, jag känner dem så väl. Så att det är viktigt att man tror att man pratar med dem en och en. Så att man inte har hela gruppen samlad och sen så ska de sitta och spelas ut mot varandra där. Det tror jag inte är någon god idé, utan man får prata med var och en för sig då. Och sen tar man bara ut laget helt enkelt och då accepterar folk det. Det kan bli problem. Jag vet, vi skulle möta Sovjetunionen och det var stort på den tiden, för då fick man sitta upp på scen och man visste att nästan alla lag var dödsdömda när de skulle möta Sovjetunionen. Men alla ville ju spela då och då var det lite tufft. Då fick jag lite klagomål en gång när vi skulle möta Sovjet. Därför att alla ville vara med. Alla ville spela ett parti mot Sovjet. För det var ju en hel radda med världsmästare i det laget och det var stort alltså. Så det var spännande, men alla kunde inte spela, var bara 4 av 6 som fick spela. Jag hade ju ett idealiskt topppar i mitt lag i många, många år. Alltså Ulf Andersson och Ferdinand Helles. De spelade på bord 1 och 2 och eftersom man får sätta över en spelare ibland så var det omöjligt för våra motståndare egentligen att förbereda sig. Därför att Ulf Andersson och Ferdinand Helles är varandras totala motsatser när det gäller spelstil och hur de lägger upp sina partier. Det var en oerhörd styrka för vårt lag oavsett vilka som satt därutöver i laget. Det var spännande. Mm. Det har inte du ställt. Nej, jag har inte riktigt de laboreringarna. Nej. Ulf Andersson var ju, vad ska man säga, lite bättre än alla de andra på något vis. Ja. Vi har ju mycket jämnare lag nu. Mm. Och där var ju en rejäl topp. Ja, men det stämmer väl. Helles är väl en skarp liksom, öppningsspelare och håller sig uppdaterad på öppningar. Exakt. Ja, medan Andersson är en slutspels. Virtuos. Det stämmer ganska väl. Men han, framförallt var han ju starkare då. Han var ju etablerad i världseliten, Ulf Andersson. Så han hade ju respekt med sig också. Så att motståndarna som kom och de skulle spela mot Ulf Andersson, de var nöjda med remina. Med alla färger och vem det än var. Liksom, så. Alltså, den riktiga storyn det är alltså, Spassky som var världsmästare spelade för Frankrike på äldre dag då när han duckit från Sovjet. Och så skulle han då möta Ulf Andersson och de brukar ofta spela tennis ihop. Och då, i alla fall så ringer Spassky till Ulf på morgonen och säger han, ska vi spela tennis idag Ulf? Vi skulle möta dem då. Nej, jag är lite förkyld Ulf, jag tror vi hoppar över det. Ja, men så han, glöm inte att bjuda remi, och så la han på luren. Mm. Det viktigaste var att det skulle bli remi i alla fall. Det blev det väl också så. Ja, det blev remi väldigt snabbt. Ja. Ja, så kan det gå till i enstaka undantagsfall. Ja, men jag kan inte ta med, för spelarna är ju fortfarande aktiva, de som jag ska ha hand om. Jag kan inte bara sprida skvaller om dem, det går faktiskt inte. Jag kan inte sprida skvaller om mina spelare heller, för en av dem har ju blivit förbundskapten. Just det. Precis. Mm. Så det går ju inte. Finns det inget av mig i och för sig, det tror jag inte. Inte mycket. Nej, det var inga stora skandaler. Vi hade lite problem ibland med vissa spelare, men det är över för länge sedan. Stellan har inte de problemen. Okej. Okay. Ja, men då tackar jag. Tack.